vi se. Så. Jörgen Thorsson heter jag och jag tänkte jag ska göra en musikvideo. Det är bra att jag säger mitt namn. För att min PR-konsult har sagt att det är bra att jag förstärker mitt varumärke. Så det har, då har jag sagt det. Det blir på låten Lev. Och ganska basic. Jag går omkring i mitt andrahandsboende och tittar i kylen, går in på toa och sen utomhus. Varför det, tänker ni? Jo, Stockholm Heartbreak heter min skiva. Fick jag med det också. Och då är det att jag tänkte visa er både Heartbreak och Stockholm. Så att jag ska försöka hinna till utsiktspunkter innan låten är slut, vilket inte har gått så bra hittills. Men detta är tredje. Så kör vi. Vad är det jag ska säga om detta är vår sista sång? Finns det något mer att kräva? Om detta är vår sista sång? Finns det något att göra? Något att uppröra, beröra? Om detta är vår sista sång, vad ska du sjunga om? Om detta är vår sista låt, finns det plats för ett förlåt? För det blev som det blev, så förlåter jag min del. Och om du nu vill höra på innan jag ska gå, så säger jag bara så, du. Statistik, fyndig retorik, finna lämplig metafor för hur åren går. Ska jag sammanfatta något måste det tvunget vara gott. För det enda som jag finner nu är det enda som jag hinner nu. Det är riktigt gråt. Förlåt.